Jag heter Lars Karlsson och jag är forskare vid Karolinska institutet här i Stockholm. Jag forskar på fysiologi och omgivningsfysiologi, hur kroppen påverkas av olika yttre omständigheter. Idag har jag här hållit två stycken seminarier om hur kroppen påverkas av att vara i rymden för en massa gymnasieelever. Jag fick väldigt många superintressanta frågor, väldigt smarta frågor och jag hoppas att det gick bra. Jag såg glad ut. Genom att vara här och informera så hoppas jag verkligen att jag har liksom inspirerat till att kanske plugga vidare och intressera sig för, ja, till exempel i mitt fall då, att ge sig ut i rymden och åka till månen eller Mars. Så det finns många blivande förmågor här.